egentligen inte ett gott Patinama till Trippic. Backen mot Patinama och där är filmen. Ingen vi har passerat 3,5 minut. Frisk öppning på kampen. Och detta är nettopp de rommene Viking har trent hela uken på att angripa. De har haft fokus på detta, hur de kan ge såret lavt ligga. Patinama. Spadeballen Viking. Det var rätt denna gången. Patinama och inlägget. Bokskår som header unna. Ser Munkskår. Patinama. Inlägget från Trippic. Kittolano. Nere tur. Ball från Patinama till Nilsen Tangen. Lyfter den bak i fältet. Karlsbak. Jager den hele hjärta. Turommet. Blikket til Anle og Jasbek helt enige, men Viking beholder ballen her med Patinama. Løfter den mot Salvesen. Kittolano vinner duell. Der Brekalo orienterer seg og henter den ned til Jasbek. Og Viking kan få ballen ned på bakken. Jasbek gir den over til Patinama. Ballen ned og ut til Trippic. Inlägget från Trippic, där är Nilsen Tangen. Då trivas Viking svart gott. Bra Trippic, Brekalo är där i duellen och han kämpar in i grytebust. Men han var uppe med flagget, assistent visar han akkurat det, Brekalo. Här ser vi att han är helt enorm i den gruppen och som gör ett liv. Patinama. Trippic. Så det in till Sandes. Mycket tätta på Tangen och där ball går ut. Eller det Ålesund-spelaren är på Björsol när han mottar ballen när Viking är angrepp. Det är ett nytt exempel på hur de kommer sig upp på sidan och förlagt inlägg. Zlatko Trippic på försök nummer 2. Hopland klarerar. I retur med Patinama. Segberg ut upp. Och spiller sig centra sig in i Ålesunds 16 meter. Offensivt selv in från Bungsgård. Och det är det nästa tillspel i tvällingen och så spretter. Viking supportrar som jag önskar att det inte var ett övergångsvindu. I alla fall det inte var möjligt att sälja spelare i august. Skuddet nå på Patinama, den blåser han langt opp på felt 2. Synes det interessant å høre fra begge trenerne rett før avspark her. Jonsen som sier at de må fortsette å tørre å gamble. De lar de tre offensive grep. Dytter ut til Kristensen. Turmen der står Segberg og finner Melland. Här sparker. Klareres väck. Står gott upp nu. Olsson vinner tillbaka ball för Delanle får rappan tillbaka. Salvesen är på Delanle. Det är många såna bollar i kväll. Patinama bak i fältet. Har defensivt ansvar. Ser på offensiv dödboll. Patinama ut till Salvesen. Men ut till Trippic. Patinama förlänger och där är Diop. Drar sig inover och avslutar. Det går ju omedelbart att det inte är helt riktig man som till slut han upp med få bollen, stoppar Diop. Har tillbaka till Diop. Patinama. Fältet heddes tillbaka. Där
kommer Nilsen, taget med Segberg våken, får løftet den opp I lufta. Ser vi denne vikingsjansen, det ser ut som flere av vikingsspillere nede I boksen, jeg ser helt tro på at Bjørsson kommer til å nå den. Det blir helhjertet med flere folk her, Ålesund, Kristensen går, selv igjen det Jasbekk som... Salvesen starter umiddelbart, det oppfatter Gunnarsson og slår den langt opp, og det presist også. Salvesen går I bakken, og det straffe med Viking! Hjertet der. I det Karlsborg klarer den ballen sprette, så han... Rakt tilløp fra Zlatko Trippic, som smeller den I nettet! Frem til de fremme og får et par offensive dødballer. Viking slår knallhardt I kontra. På straffespark, Zlatko Trippic omsatt det. Her kommer han igjen, kapteinen. Til Bjarnason. Platinamas innlegg inn mot Diagostino. Sniker seg inn for Ja, Viking-spillerne vet at når Diagostino I boksen så holder seg han noe igjen. Her det Kittolano som blir... Men halvt en del skader andre ganger, skal fort bli en del tilleggsminutter når vi kommer dit. Kutolanos innlegg, det spennende. Brekalo får Sussa videre, og så det... elegansen du pratet om I første gang. Ja, Brekalo løser det der på egen hånd. Trippic. Løkberg. Det har vært ønsket av Kristian Jonsen og Ålesund. Men kanskje så får man at Viking ønsker å slippe han når de vet hvor viktig bredden I tropp I år kontra den situasjonen de havnet I fjor. Bjørsson som allerede har vært suspendert og skadet hittil I sesongen og Hermann Haugen. Sentralt, satt Sandberg. Og den går helt fram til Zlatko Trippic. Har ikke mye krefter igjen, men nok her til å komme den ene mot Grytebust. Brekalo. Mellan. Så en siste twist her. Ja, Platinama. Ta med seg publikum her. For å ha satt inn en glimrende takling. Så det Mukhtar de opp.